Så, i den ena hörnan har vi alltså Circuit som flyger Mirage 2000. Och vi har hans bror som flyger F-18 Hornet. Han startar i den röda hörnan. Detta kan bli en intressant fight. Circuit har ett visst övertag i och med sin mer fördelaktiga svängradie. Och de starkare automatkanonerna. Men det är till bevis. Vem av oss är bäst på dom fight? Oh, det är inga steg. Det är det vi ska avgöra, mina herrar. Ni fortsätter på kurs mot varandra och byter när det passerat. Yeah. Fight zone! Och där har vi alltså breaken. Circuit ligger i ett någorlunda bättre läge. I och med det att han utnyttjar Mirage 2000 aningen bättre svängradio. Circuit lyckas dock inte att kapitalisera på egentligen övertaget. Egentligen skulle jag väl säga att man ska flyga samma plan för att det ska verkligen synas. För vad jag vet så är Mirage lite starkare i dogfight. Jo. Okay. Vi hörde även här hur bröderna emellan samtalar om vem av dem som kan bäst och i vilken plan det blir. Och här har vi en head-to-head. Wow! Nära nog. Och båda planen tappar just nu höjd. Det verkar också vara att Biscuit kan ha tappat mer höjd där. Båda planen flyger med full fart. Och vi får se om det här kan leda till att ena maskinen får slut på bränsle innan den andra. Circuit ligger i ett någorlunda bra läge för en snapshot, men hans... Ooh, det där var riktigt bra. Circuit ligger nu bakom brorsan och Biscuit försöker desperat skaka sig av. Men jag är inte säker på att det där kan fungera. Hornet accelererar relativt långsamt. Och Mirage 2000 är ett mindre flygplan. Biscuit försöker desperat undvika Circuits kanoneld. Vi får helt enkelt hoppas på att Circuit vet hur man undviker att slösa bort allt för mycket ammunition. Och det ser ut som ett perfekt läge. Och där flyger Biscuit sönder sitt flygplan. Seger, Circuit. Använda sitt flygplans acceleration. Fight zone! Här väljer då också Biscuit att använda flygplanets acceleration till att stiga. Och det kan vara ett dåligt drag. Hans kondensstrimmor gör honom nu synlig för Circuit som därmed kommer att ha en intressant... Det verkar som att Biscuit har tanken att dyka ner mot sin motståndare. Det här kan gå på båda sätt. Nej, inte. De utbyter kanoneld och det verkar som att Biscuit kan mycket väl ha blivit träffad. Han läcker inte bränsle. Han har definitivt blivit träffad. Jag tror det kommer ens... Matchen är inte över. Fortsätt. Nej. Och de går in för ytterligare en head-to-head där jag bedömer att båda sidor utbyter eldgivning. Oh, hjälp. Och Circuit sitter då i det skadade flygplanet, vilket kan ge Biscuit en aningen bättre utgångsläge inför... Wow! Antingen så flög... Biscuit sönder sin flygplan igen, eller så blev det en snabb kanonträff från Circuit. Vinnare Circuit. Men jag kan flyga. Men jag kan inte skjuta, har jag. Jag skyller på planet. Där hörde ni, Biscuit skyller alltså på... Fight on! Biscuit försöker mycket riktigt återupprepa taktiken som tjänade honom väl under tidigare flygningar. Wow, han stiger rakt upp på luften och Biscuit har då övertagit över det att Circuit verkar ha tappat visuellt. Nu kom trailern inte mer. Och det faktum att Biscuit verkar ha lärt sig från förra vändan, inte kom trailern. Wow, det faller fort det.
Och nu har Mirage 2000 hittat sin motståndare och ligger i en betydligt bättre position. Det verkar som att Biscuit gjorde ett misstag i och med det att han försökte stiga istället för att fortsätta utnyttja accelerationen. Däremot så lyckas Biscuit F-18 att undvika den första kanonsalvan från Biscuit. Jag är ett flyttan, och där faller jag ut. Wait, jag vet inte varför jag följer. Klart jag är dålig. Ytterligare en kanonsalva. Och där flyger Biscuit sönder sitt flygplan. Vinnare Circuit. Ja. Det för jag tror det är att vi flyger olika, det känns lite annorlunda. Ja. Jag skulle också säga det. Jag skulle ganska säkert säga att det är större chans om vi flyger samma. Men väldigt bra flyget ändå.